Tjena allesammans, välkomna till en helt ny video på min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle gå en mil på pilgrimsleden och vi startar här vid Skepplanda kyrka. Och så går vi hela vägen till Lödöse. Så nu tycker jag vi kör igång genast. Här går ett par rådjur springande. Oj, kolla jag. Ska jag slänga kottar? Här verkar det som att någon har fått övernatta. Här var de första backarna. Åh, det är lika fina granskott igen. Åh, det är jättefina rikar här vid golfbanan. Golfbanan, området beträdes på egen risk. Ja, till alla er ska gå här efter mig. Varning för skott som kan komma från golfare. Oj, vad många hökar det var. Det här djuret är det som är mest synd om. Myrstackarna. En padda. Nu korsar vi järnvägen. Och motorvägen! Nu är vi snart framme och det känns faktiskt väldigt, väldigt bra. Nu är vi Lödöse kyrka. Så, då var vi framme. Allt har varit jättekul men lite kämpigt och tog över 20 000 steg. Vilket är väldigt, väldigt bra. Så, ja. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Tumma gärna upp om ni gillar det. Tumma gärna ner om ni inte gillar det. Prenumerera gärna på kanalen så ses vi i en annan video. Hej då!